Okej, vi gör oss redo och nu sätter vi, trycker vi på play här. Frida, du måste titta hela tiden nu. Ja. Gör dig redo. Så. Ja. SP6 där. Svanne. Nej! Ah! Oh my god! Vad är det? Vad fan? Nej men gud! Vad fan är det här? Vad är det här? Det är inte på riktigt. Vad är det? Nej men alltså, vad är det? Nej, det går inte. Nej men varför? Varför? Kolla här då, de gör ju mer grejer. Nej, men de spyr ju också på det. Härligt va? Men titta nu, pussas de bara. Varför gör man så här mot varandra? Där var det färdigt. Nej, det här var inte, jag fattar inte ens hur är det möjligt att någon gör så här?